andlighet för något och varför kan det ge en människa en sådan styrka att få lov att jobba med sig själv och sin egen andlighet. Eh, en del människor har ju gått igenom en del besvärliga saker, det är både sjukdomar och det kan vara ohälsa på olika sätt. Eh, du har också gått igenom <här> saker och ting som är svåra i livet och, och det är det vi ska prata om idag, hur går man vidare när någonting jobbigt har inträffat i livet, vad är det man ska tänka på? eller Hur ska man se till att och kunna gå vidare med kanske några enkla mentala redskap till att börja med? Det är väl egentligen det som är det viktigaste med dagens samtal, tror jag. Och mm. äh, äh, Du har ju sagt till mig precis innan intervjun att vi ska vända blad i livet nu. Och, och så, mm. Du har jobbat mycket med andlig utveckling och du vill bara ha fokus på det i fortsättningen. Mm. Mm. Och innan har du ju också varit känd för att du har belyst lite agendor, men det är, den tiden är förbi nu, sa du till mig nu innan intervjun också. Mm. Och, jo, men jag känner nu det, att det är dags att, dags att vända blad. Yeah. Det har varit fem år nu med, med mest fokus på agendorna och på politiken i det hela, så att säga och det här med djupa staten och vilka krafter som opererar och exponerar saker och pratar om censur och förbud och lagändringar. Det har väldigt mycket sånt som har fokus på. För att det är någonting, vad ska man säga, det, det, det brinner inom mig när, när det är så mycket orättvisa och felaktigheter som kommer mot oss. Och den frustrationen som många av oss känner då, att folk ser inte det, så att då vill man gärna belysa det och peka på det och försöka förklara. Så att, men titta här. Så att det har varit en resa i mitt liv. och... Min resa började för 18 år sedan kring att söka sanningen och sen har det varit en lång dag som alla gör. Man försöker förklara för sina nära och kära, men titta här så tokigt allting är. Oftast till döva öron och folk blir lite rädda och tycker det är obehagligt och så där. Så det har varit en resa, men sen fem år tillbaka då Wake Up Globe har varit kanalen för att stå för ut min sanning. Jag började med geoengineering som är super, super kontroversiellt, men som jag ingen tvekan att de håller på med. Så det var en sån här eh, brinnande fråga för mig att visa kring och peka på. Vad handlar det om? Då? Jag känner nu, mm. Geoengineering, det låter ju jättesjukt, alltså, men det är ju ett program som handlar om eh, väderkontroll egentligen, klimatkontroll, <clears throat> som handlar om att man, man, eh, man sprutar ut kemikalier i atmosfären och vad jag förstår bestrålar de med radiovågor för att påverka klimatet. Och eh, nu har vi ju en väldigt skepsis kring klimatagendan om man säger så är den alternativa svängen. Och eh, det är jag också absolut. Jag är skeptisk till den här, eh, det man berättar. Eh, jag är inte skeptisk till att det sker förändringar, att det, vi har lite tokigt klimat just nu. Men om man tittar på geoengineering agendan och att den faktiskt är ganska så global och eh, de eh, instrumenten som de har för att påverka väder och klimat. I Kina gör man det ganska öppet och säger till befolkningen att man gör det också, men här vill man inte riktigt säga att man gör det, fast det är väldigt tydligt. Så att uh, det är många bitar i det och jag känner att man gör fler saker än så också utifrån den tiden vi lever i. Men, men uh, att, man, att man skapar vädermässiga förhållanden genom teknologi, det är ingen tvekan om det. Jag tror det var redan 1967 någonting, tror jag det var, som Lyndon B Johnson som tog över efter John F Kennedy. Det finns ett klipp med honom när han står som en sån här, eh, student, då, sån här honorary student eller någonting på något eh, universitet i USA. En video där han står med den här fyrkantiga hatten, du vet, som de har på den svarta rocken, som absolut är förknippad till till Sunes också. Men oavsett det så, så står han där och säger att, att eh, den som kontrollerar vädret kontrollerar världen och förklarar vilka teknologi redan då 67 man hade för att börja och göra det, att kontrollera vädret. Och som sagt, det är ju... Det är ju 50 plus år sedan, han stod och sa det med väldigt stor iver, väldigt så här eh, makthungrig, eh, makthungrigt uttryck han ger där. Det finns mm. videon på nätet att titta på, där han mm. säger att den som, the one who controls the weather controls the world, säger han liksom, men även i, uppe i luften liksom. Så att, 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 att den drömmen har funnits där länge är ju inget tvekan om. Så det låter lite diktatoriskt. Ja, verkligen. Och där har det varit mycket om. Också i FN har det varit uppe, men det är ju aldrig sänt på TV. Kineserna som sagt är öppna med det, att de gör det för böndernas skull alltihopa. Men det är flera lager i detta som jag också tror har med bland annat anledning att göra. Claus mm. Schwab är också en kille som, som pratar om att han vill förändra världen. Är det någon man du, du har, har tänkt, eller haft med i några tankar? Ja, absolut. Han har varit med i några videos och så där. Jag har inte lagt jättemycket tid på honom, men det har många andra gjort. Det är lite som man försöker parera där det behövs och säga någonting och inte alla säger mm. samma sak. Men visst har han varit på raden länge och visst är han en figur att räkna med. Och troligtvis så är han bara en underhuggare för några helt andra bakom kulisserna, skulle jag gissa. Man kan ju hoppas det eller alltså. hur? Mm. Ja, absolut. Men det är en väldigt surrealistisk värld just när det är då klart Från att han är verkligen en sån här bondskurk. <laughs> hallå, hallå, hans, hans tyska, låter som lite Jens Bond-skurk, mannen med katten. Oh, ja. <laughs> exakt, visst och uttryck och hur han Just talar och hur han mm. låter så där psykopatisk och visst. Mm, mm. Det är mycket bond och det är liksom mm. världsherraväldet också som de suktar efter. Mm. Man står så. runt Globen och bara liksom Men oavsett, håller den. Mm, mm. Exakt, exakt. Men oavsett, det har varit väldigt mycket fokus på de här sakerna i mitt liv i, i så många år nu, 18 mm. år i mitt liv. och Det tar enormt mycket kraft också som alla mm. vet som söker sanning och sådär. Mm. Och jag känner att det är så många som gör det nu och nu är det dessutom lite större krafter som har gått in på detta. Man ser ju en vändning hos Fox News till exempel bort i USA. där Tucker gör ett fantastiskt jobb. Han går inte på djupet kring allt, men en tydlig vändning mot etablissemanget och de djupa staten och sådär. Mm. Så det är väldigt starka röster nu som, som, som trummar på och som är jäkligt duktiga också. Vi har redacted som jag tycker det är fantastiskt, en YouTube-kanal och rumble kanal De, Både eh, Clayton Morris där, han kommer från Fox News och hans fru eh, Natalie Morris heter hon va? Hon kommer mm. från MSNBC, så det är två stycken professionella nyhetsankare som kommer in och gör sin egen grej och talar sanning återigen då. Kring allt det här politiska och alla agendor och så där. Så det är så pass professionella krafter så jag känner att nu är inte min röst lika viktig längre, kanske utifrån att det är så mycket nu som händer och det har verkligen kommit en bra bit. Vi ser också hur systemet vi lever i nu börjar tycka det här är jäkligt jobbigt och börjar ändra lagar och terrorlagarna ändras i många omgångar och mm. man, man, man pekar mycket åt den här rörelsen då, som något slags hot mot samhället och det är antagonistiska krafter och så där. Så att, och det betyder att vi har faktiskt lyckats. Vi har kommit en bit på vägen. Media börjar också nu smutskasta alla människor i den här rörelsen och hänga ut dem och skapa tråkiga dokumentärer och sådär. För att bara underminera förtroende och sådär. Och det visar faktiskt att det vi gör har haft eh, succé på många plan. Så, så du, att, du, du menar alltså, mm? Mikael, att så fort media och, och, och liknande trakasserar människor som har åsikter så skulle det alltså tyda på att eh, man vill underminera någonting som är på väg uppåt. Absolut, absolut. Den här rörelsen har funnits säkert i, i 30-40 år och så där också, men framförallt mm. kanske i 15-20 år har det varit en, en ganska aktiv rörelse. Vi hade ju eh, Mikael Kromsjö i Sverige till exempel som var ganska tidig med, med vaken.se och så där. Och, och andra krafter, men det har ju pågått ganska länge med, med några få stora individer internationellt, då, Alex Jones och Jordan Maxwell och de här och massa andra såklart som varit jätteduktiga. Men media har ju generellt sett inte velat peka i den riktningen alls, man har inte alls velat benämna. Mm. För att den stunden som man kritiserar någonting så pekar man också i en riktning, så det vill man helst inte göra. Så att jag anser att när de nu mer och mer kontaktar, vilket de gör, SVT kontaktade oss, och ville komma till en konferens och Sveriges Radio har ringt och nu härom veckan snackade jag med två journalister på Sydsvenskan och sådär, jag tackar nej, vi säger nej till allihopa. Mm. Så är det ett tydligt tecken på att nu har vi börjat nå en sån punkt där de, där de närmar sig för att då hitta material och publicera och peka på hur knäppare det är i den här rörelsen. Så de är bara ute efter man att, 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 att ha negativ eh, spridning av, av budskapen eh. I det här fallet? Det är, det är ju så jag, det har varit hittills. Jag har inte sett någon ärlig rapportering kring någonting av det som görs, utan man, man undviker saker och man klipper sönder saker. Jag gjorde en sak med Peter Gide för några år sedan med Ola. Han sa ju absolut inte. Jag tänkte han har säkert rätt, för han har sett mm. så mycket på sina många år. Men jag sa att jag testar ändå utifrån att han lät ärlig och tänk om det ändå är en liten chans att han faktiskt försöker göra någonting öppet och fint. Men det blev ju en, en smutskastningskampanj också. Mm. Så att jag känner det, att där de är nu så är det det de gör. Man vill, inte, man vill inte ha någon dialog, då måste vi bli större och fler förrän man får faktiskt en riktig debatt. Och den blev ju svår för dem att ta den debatten utifrån att det är så pass mycket som, man, som vi bevisligen kan visa på är verkligen fel och inte bra. Så att då är det väl den vägen som de går nu, att det är förbud, förbudsvägen. Och, vi ser ju faktiskt i länder nu runt omkring, i Tyskland tror jag det var någon som sa nyligen att det sitter fler politiska fångar i Tyskland just nu än vad det gjorde under DDR-tiden. Om det är oh ja. sant eller inte vet jag inte, men vi ser ju arresteringarna i Tyskland nu. Som man till och med presenterar på SVT, de här eh, razziorna som har gjorts mot de extrema som de kallar de här människorna. Men det kallar de ju oss också i Sverige. Eh, Varför gör man när, det? När, <clears throat> jag vet inte riktigt. Alltså, det är väl att hitta de smutsigaste korten överhuvudtaget, man kan, alltså epiteten man kan sätta på för att skrämma medborgarna kring det vi gör och vem vi är. Då Är vi terrorister och högerextrema och antisemiter så vill man inte delta om man tror på det. Men vad är problemet här egentligen? V vad, är det, vad är det de vill komma åt? V vad är det som är farligt för media? Vad är det som är farligt för vanligt folk att få veta? Jag tror, så här, jag tror lite grann så här att många inom media, för det har ju tagit många år att komma till de här åsikterna man har, och de tankarna man har och den sanningen man, man, man ser. Och den är inte alltid rätt heller, den sanningen. Det har tagit väldigt många år, så jag tror nog att många som journalisterna pratade med förra veckan, så tror jag nog att de, de ser inte det vi ser och tycker det är väldigt galet det vi ser och det vi anser och så där. Och de vill inte riktigt ge sig in i den djupdykning som många av oss har gjort. Det är den känslan jag får, men jag kände också att direktiven för riktningen på den reportaget som Sydsvenskan här ville göra med, med mig, det, de, jag kände att motiven kom uppifrån. Och det kanske kommer från någon som är mer insatt i alltihopa, som sätter var den här reportaget ska landa i slutändan, till exempel. Så jag tror det är många lager på det. Jag, jag, jag ser absolut inte alla journalister som onda människor, det vore det dummaste i världen att tro mm. det. Men man kanske säljer sig lite lätt, man kanske inte riktigt uh, lägger manken till och försöka förstå saker och man kanske borstar bort det man ser och kanske inte riktigt tycker om, men man förstår att det inte är bra att gå den vägen och sådär. Och man kanske också får många nej på redaktioner runt omkring när man vill ta upp någonting som man ser som är viktigt. Mm. Så det är nog många lager i det hela och det är en pyramid vi lever i, så att det sitter nog krafter högre upp som vet, som förstår och som ser oss som ett hot och de eh, låter sina agenda gå ner på, på lägre nivåer. Då. Det är så jag ser på det. Och Många journalister, de, de har ju bara en vanlig anställning, de har liksom inget, ingen precis. chans att påverka någonting. Eh, Nej. Och de får ett jobb i handen, att det här ska du undersöka, men du ska också ha den här riktningen på samtalet. Och hittar Just du någonting det. på det här, ja men då har vi ett skop och då har vi en rubrik i morgondagens tidning. Eh, liksom, och de är inte där ja. för att de ska lyssna på någon sanning verkar det som, utan det är bara ett jobb. Nej. Ja, precis, jag tror det också. Mm. Det är väldigt synd att det är så, men, men det, är, det saknas lite och Så alltså, det är klart att utbildningarna säkert är väldigt formade också. Det är det är äger det, man utbildnings utbildningsverktyget så, så äger man ju också det tankarna. Det? Ja, exakt, det är ju det. Och det, det de ville rikta reportaget kring det var ju Wake Up Friends då som organisation. Uh, liksom typ så här, vad är det här för en konstig sekt? Lite, mm. lite grann den tanken, av vad, vad är strukturen bakom det? Så här. Så, mm. Som jag sa, det finns ingen struktur överhuvudtaget. Vi är bara människor som vill träffas kring det vi tycker är viktigt. Och det är inga ledare, det är ingen agenda, det är ingenting. Det är bara ett nätverk. Mm. Ja, Okej, okay, men så var det det här med källkritik. Vad, vad är källkritik för er och så vidare? Och det är också trams som håller på med, tycker jag. Att, uh, yeah. Så jag känner det generellt kring media, att det är en sån otroligt motstånd kring uh, en, uh, den alternativa sanningen och jag säger inte att den här rörelsen alltid har rätt, absolut inte, men man ska väl kunna ha en diskussion och en debatt. Och i den, den debatten så hade vi ofta vunnit, det, det är jag hundra på. När jag gick på universitetet så läste jag i statsvetenskap och då fick jag lära mig att det fanns fyra vetenskapliga skolor och de ska vi inte gå igenom här idag. Men det som var intressant är att man kan se saker och ting på så många olika sätt. Uh, och ska man slå sönder människor så ska man slå sönder dem fullständigt med, med det man kallar för, för positivistisk fakta. Uh, då handlar det bara om att du kan inte känna någonting, du kan inte ha någon slags förförståelse. Du kan inte ha någon form av relativism, du kan inte ha någonting. Du ska bara ha någonting som syns. Så här ser det ut. Och ser man inte svaren, ja men då finns de inte. Mm. Okay. Yeah. Alltså, det är den skolan de, de har idag för att slakta människor, när det gäller att eh, få till att censurera människor. Eh, som jag mm. ser det i alla fall. Men vi ska inte prata oh, mycket absolut. agendasättande politik idag. <coughs> kan jag säga, <laughs> nej, kan jag säga en sak till bara om det är okej. Okay. Ja, ja, mm. när, när det gäller de här sakerna, när det gäller, mm. när det gäller pressen, så säger jag att men, jag, jag vill ju ingenting hellre än att än att det kommer igång en debatt, att, att mm. människor som uttrycker kritiskt till systemet får komma in och debattera, mm. så kan man ju se vem vinner de här duellerna och så Men det som var när jag snackade med Sveriges Radio en gång till exempel, så sa jag att Men jag ställer gärna upp en intervju om den är live. Mm. Om den går ut i etern mens vi gör den, för då har jag en ärlig chans att ni inte klipper sönder det efteråt. Och det, var ju absolut mm. inte, det var absolut inte aktuellt. Mm. Mm. <laughs> och det har det aldrig varit. Det är aldrig det, utan det ska alltid klippas och manipuleras efteråt. Och, så där. och Sen kan man till en expert då, som de gjorde någon gång från FOI som kommenterar det vi gör och så låter han jättemyndig och sådär. Men mm. det är inte ärligt. Och så repeterar de det som man har sagt som inte var så bra och så framställs yeah. man som en, en komplett galning. Jag menar, yeah. så, fun så funkar ju statsmedia. Det är inte mycket Vacken. idag som jag tycker de gör bra. De har varit jätteduktiga eh, när vi hade en eller två kanaler eh, från början här i Sverige, SVT. Och sen kom det fler och fler mm. kanaler. Sen, sen, sen har ju politikerna svårt att få grepp på, på alla de här kanalerna och då har man ju Eh, någon form av presstöd man kan pressa eh, ut saker och ting genom att kanske hota att eh, pressadet försvinner ifall det inte följer den här agendan till exempel. Samma oh ja. sak oh ja. är det väl egentligen med både TV4 och SVT. De får en i pengar och passar det inte va, så ja, då kanske mm. det blir mindre pengar i fortsättningen. Så de anpassar sig oh ja. också, alla anpassar sig efter en gemensam agenda tror jag. Och det är det, jag tycker det är livsfarligt. Det eh, är det verkligen. Och jag menar, Det fick vi lära oss i, i skolan också, eller på universitetet, menar, eh, på 90-talet också, att så fort det blir stora organisationer, då börjar man med politik. Och ska det vara stora organisationer så är de aldrig bra för de som är längst ner, de är bara bra för de som är högst upp. Det har ju visat sig att det är så, <laughs> det, det utvecklas så, när man tittar på världen med, med nya glasögon. Ja, ja. ja jag så det kan man... är en väldigt, väldigt maktapparat som finns här. Mm. Titta på NATO, titta på EU, det är samma. Ja, exakt. Det är inte till för folket, det är till för de styrande. Ja, absolut. Det är också så bisarrt, men nu är vi på politiken i alla fall. Men <laughs> bara säga det kring NATO, att, bara säga det kring NATO att nu, vi skräms vi jättemycket kring det här Ukraina-kriget. Det var ingen som skrämdes kring de andra krigen som NATO har genomfört då och USA genom åren, då har det alltid varit eh, segermusik och trumpeter på tv. Men nu skräms vi för att nu är det någon annan som gör någonting som Nato inte vill. Mm. Men när man tittar på statistiken, som USAs krig och Natos krig då, mm. där många NATO nationer varit verksamma i en del olika operationer och krig runt omkring. Så tittar vi, slår vi ihop USA och Nato som en enhet, vilket de är, för det är samma kraft liksom. Det är samma. Mm. Så är det, så är det cirka 15 miljoner döda i krig efter andra världskriget. Och det är en summa som är helt absurd. Alltså om vi tänker oss in 15 miljoner människor har dött i deras krig. Och de flesta av de krigen har varit olagliga krig. Det finns ju ingen, det finns ju inte, USA har gjort det på eget bevåg och sen så naturligtvis Nato ligger bakom och så, utanför säkerhetsråd och allt det där. Så 15 miljoner människor har de skövlat i, i då Korea, Vietnam och i, i Mellanöstern och Afghanistan och överallt vad det nu är. Och framförallt Jugoslavien också, de har slaktat människor också. Jugoslavin, exakt, exakt. Ja. Och, det är den. Den, exakt ja. och det är den makten vi ska känna oss trygga med. Mm. Det är den vi ska gå med för att få trygghet i Sverige. Det är så bakvänt och så absurt. Känns, riktlin... känns inte detta som lite som George Orwell 1984, rätt är fel Verkligen. och, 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 och blått är vitt. Krig är fred. Och... Ja, krig i fred till exempel. Just nu är krig fred och till absurdum. Det är mm. inte någon i riksdagen som säger ett vettigt ord kring det att vi måste ju söka fred. Vi kan inte mm. söka krig och öka insatsen i ett krig som inte kan vinnas heller. På något sätt. Mm. Så det Då är nästa fråga är, nästa fråga är vad, vad, vad ska man med en riksdag till när alla tycker likadant där uppe ändå? Det spelar ingen roll. Och det spelar ingen roll vad vi ja. röstar på för vi får samma politik ändå. Mm. Ja, det var alltså, så tydligt så, nu med skiftet som var ja precis ja. Socialdemokrater till Moderaterna och så bara fortsätter exakt samma spår. På, samma på spår, nästa. samma politik i stort sett. Små, små grejer som man vill signalera att man har gjort för att man ska eh, få någon form av eh, symbolisk eh, rätt att få lov att sitta kvar. Det är inte mycket annat. Yeah. Men vi ska prata andlighet nu. Vi ska sluta med mm. politiken misstänker jag. <laughs> så skönt. <laughs> jag är så trött på det. Ja, det är jag också. Det är gött. <laughs> så att, nu ska vi prata om mörkret som finns ute i världen, hur man kan, hur man kan få ett ljus istället. Mm. Att förstå sin existens ska vi också prata om. Mm. Var ska vi börja någonstans, Mikael? Ja, det är ett jätteområde, det är ett, jätte, är det mm. det är ett mm. enormt stort område. Vi ser ju religioner och eh, spirituella mm. läror i alla nationer, alla länder, alla kulturer. Mm. Mm. Och alla har sin vrid på det hela och sin, sitt sätt att berätta historien på. Mm. Och samtidigt så ser vi ju en, en stor, eh, vad som man kallar det för, en, att våra, vår västvärlden blir mer och mer sekulär. Liksom. där finns ingenting kvar nästan. Man tar bort religionerna och man tar bort mm. eh, spiritualiteten helt och hållet. Jag har nog aldrig i ärlighetens namn sett någonting verkligt spirituellt på till exempel statsmedia som SVT eller läst om det i tidningarna. Det kan vara så här gudstjänst i eh, Varbergs kyrka eh, och så är det liksom lite sång och så säger man fader vår och några andra strofer från bibeln. Men det är inte andlig utveckling. Eh, jo, det är det om man förstår det på djupet och går in i det så att säga. Men det är väldigt tårt alltihopa, så alltså där får man ett, ett sånt här ax av andlighet som på något sätt visar att jo, men vi tittar den riktningen också. Men det gör mm. man inte. Och om man förstår de lagarna som de är till grund för det, så det de gör på alla de andra programmen, på väldigt mycket av de andra programmen som de, som de sänder och den agendan som kommer mot oss, så mm. är det en, en, en spirituell krigföring man utför. Om man förstår vad det här handlar om egentligen. Mm. Så att det är svårt att veta var man ska börja, men det jag kan säga är, det börjar för, för min del, så började det genom att söka sanning precis som vi alla gör, så att säga. Jag vill veta hur det fungerar och hur, vilka krafter som finns här i världen, de politiska krafterna och så vidare. Och sen såg jag ju där att i de här politiska krafterna så finns det andlig kunskap. Det finns kunskap som man håller väldigt hårt och som man inte vill vanliga människor ska komma åt om man inte är invigd i olika organisationer och sådär. Och det, det gjorde mig väldigt nyfiken. Vad är det man vet för någonting som är så hemligt? För jag hittade lite bilder på nätet kring, kring till exempel frimurarna. Och Då tänkte jag, men vad är det där för någonting? Jag förstod ingenting av de här fantastiska kollagen med symbolism och så där. Så jag blev jättenyfiken. Och sen hade jag turen att springa på, det ja, en del olika föreläsare på nätet, men Mark Passie var en av dem som verkligen satte det i en kontext liksom, så jag kunde förstå det. Amerikansk kille. Mm. Och sen har det varit ett, ett evigt letande därefteråt. Så att det, det har varit min ingångsport, och ingångsporten till andligheten finns ju på så otroligt många plan. Det kan vara via kyrkan såklart, religionerna, man kan vara född in i det och det finns massor med grejer. Och det finns också en totalt ateistisk eh, syn där man plötsligt får en upplevelse i livet som väcker en tanke. Eh, som gör att man tänker att man, herregud, vad var det som hände egentligen och vad var det jag upplevde egentligen? Så där är så många infallsvinklar på det. Mm. Det jag har försökt göra, jag har byggt upp en, en ett system eller ett sätt att förklara det på som, som är det sättet som jag har förstått det på. För jag måste, jag är sanningssökare, jag måste bena ner allting till jag förstår det. Jag sökte inte Gud, jag sökte inte andligheten, jag sökte inte någonting kring det, jag sökte bara sanning. Och sen när jag, när jag ville förstå både det där ute men också börja förstå livet, för jag var i, hade mycket problem med livet, med relation och som var tuff och sådär. Så jag behövde förstå saker. Och när jag började förstå så började det hända saker. för det handlar om utveckling. alltihopa kring andligheten. Att vi lär oss av livet och går vissa steg och därmed förstår större och större koncept. Mm. Och det förändrar saker in i vår kropp. Det är ingenting man heller pratar om i kyrkan eller man pratar om på tv, men det vet man om på högre ort hur det fungerar. Att när vi expanderar och förstår mer och mer av hur jag fungerar och hur världen fungerar, hur universum fungerar, vilka lagar som opererar och hur jag anpassar mig efter dem, så kommer det att skifta någonting inne i mig, i mitt system, som gör att jag får tillgång till mm, naturligtvis ett bättre liv och finare liv men jag får också tillgång till ny information rakt ifrån den, den världen vi lever i. Och det är något man absolut inte heller vill prata om. Det är de stegen där så att säga. Vad är det att, man inte vill prata om? Det är så mycket gömt inom det. Och återigen tittar man på filmer och jag, jag jag talar inte bara ner frimuren, absolut mm. inte, utan det finns gott och det finns mörkt där, det finns gott och det finns mörkt i kyrkan. Det goda och det onda är på något sätt grundläggande för den här existensen. För det är det som utvecklar oss, att det finns de två po polariteterna. Liksom. Men, men tittar man på det så är det precis det vi, vi säger där, att det är hur funkar jag? Det är hemligt. Hur funkar existensen? Och att till exempel helheten, som är universum, den fungerar precis likadant som jag. Det är hemligt att det finns en korrespondens där och det innebär att om jag utvecklas till min maximala potential så kommer jag i kontakt med helheten och det är en enorm intelligens som ligger till grund för det här universumet. Och man kan kalla det för vad man vill egentligen, den här intelligensen. Man kan kalla det för Gud, man kan kalla det för källan, man kan kalla det för universum. Den ultimata intelligensen som verkar vara ursprunget till allt det här kan man kalla för universums kung, Koningen av universum. Man kan välja vad man vill för det. Gud är ett bra ord tycker jag, det är fint. Mm. Men att den finns där, det vet man om. Uh, hur man når den kontakten vet man om i de här sällskapen. Och uh, det är hemligt och nedtryckt och uh, gjort så svårt som möjligt för oss att uppnå. Därför att om vi går den vägen så faller det systemet vi lever i. Och jag menar inte våldsamt överhuvudtaget, utan det blir bara en transformering av systemet. Lugnt och fint egentligen. Utifrån att då ser vi med klara ögon, för vi har en större förståelse av helheten. Och då kommer vi att se det som behöver förändras. Precis som man gör i sitt eget liv när man går igenom trauma, så ser man att jag måste ändra det här, för annars så kommer jag faktiskt att riskera att mitt liv går riktigt illa eller till och med tappa livet av hälsomässiga skäl. Och så. så vi lär oss. Så när vi får en större förståelse av vårt liv, så kan vi också förändra vårt liv för att, så att det blir bättre. Och när vi får en större förståelse för helheten av allt det vi lever i, universumet vi lever i, så kommer vi per automatik se de felen, som bristerna som finns i systemet och vilja ändra dem. Och i tillägg till det så kommer vi ha modet att ändra dem. Därför att på den resan så, som Jesus är, som finns symbol för, så kommer vi till den punkt där vi vågar eh, betala det ultimata priset för det högre goda. Och det gör man inte när man befinner sig i botten i rädsla, i underkastelse av ett system till exempel. Då har man inte det modet. Så att därför vill man inte ha den här utvecklingen. När får man den här möjligheten att utvecklas? Vad är det som ska hända i livet för att man ska börja jobba med sig själv? Ja, men det är väl just det vi pratade om lite innan intervjun också. Det är motståndet mm. såklart. Mm. Det är mörkret. Mörkret lär oss ljuset. Så att... Som jag brukar säga, liksom att i våra mörkaste mörker så kan vi extrahera det ljusaste ljuset. Om vi väljer det, om vi inte bara dukar under i vårt mörker och känner oss hjälplösa och maktlösa och allt det där som man gör i perioder. Men <tryck> om vi tar oss upp ur det, genom inte bara ignorera mörkret och säga uf det var hemskt nu går jag vidare, utan genom att förstå mörkret. Vad är det jag ska lära mig av mörkret? Det är alltid en, är alltid en, en, en visdom i mörkret även om det är smärtsamt. Det är ju samma sak som just... att göra fel när man, när, man, när man jobbar med någonting. Man gör 20 fel och så blir det rätt på sista försöket. Är, är, det, det, ja, man, är, är, det, är det så man ska säga det, så att mörkret är, det är en prövning? En prövning, oh, ja, absolut, det är det ju. Mm. Det är ju fel, alltså det, det är ju när vi gör fel i förhållande till de här lagarna som vi pratar om som vi får möta smärtan och mörkret. Mm. Och när vi inte riktigt navigerar livet. på, på ett... Äh, ett kunskapsbaserat sätt kan, kan man ju säga. Sen är det ju hela tiden en utveckling. Vi går alltid på pumpar och det är ju meningen att vi ska hela tiden utvecklas. Men så är det så att när vi förstår mer om hur man själv fungerar och hur psykologin fungerar, hur <kör> energierna fungerar och så där, så gör man ju mer rätt och kommer mer i balans hela tiden. Och från den balansen där så genereras den energi inom oss som gör att vi kan göra bland annat det vi gör nu som du gör på din kanal och som många andra gör på sina kanaler. Vi får en kraft att pusha framåt, även om det är ganska så skrämmande ibland. Människor som, som förlorar nära anhöriga tappar ju tron på livet. Människor som får svåra sjukdomar tappar, tappar tron på livet. Människor som går i konkurs, förlorar alla sina pengar, tappar tron på livet. H hur ska man kunna få en sån människa till att hitta ljuset? Mm. Det där är de svåra frågorna, mm. verkligen. Man pratar ju om Gud som den ultimata rättvisan. Och det känns inte så många gånger i livet. Och jag har precis gått igenom en, en period i mitt liv med skilsmässa där jag har känt en, en ilska gentemot det gudomliga och eh, mitt liv då. Eh, och frustration naturligtvis, en sorg och allt det här som man gör. Så det är svårt när livet blir som svårast, till exempel att förlora barn eller förlora anhöriga som du säger. Så känner vi en enorm meningslöshet och vi, eh, vi tappar gudstron, om vi nu har någon gudstro. Men vi tappar tron på livet och livsgnistan. Mm. Och det är svårt att prata om för att det mesta, det mesta skulle man kunna packa in i en slags andlig förståelse som, som ger mening och ger en god känsla efteråt. Och jag skulle vilja göra det också när det gäller dödsfall och kan väl till dess göra det. Eller kan fullständigt göra det egentligen, men det sitter inte bra hos alla människor som har upplevt det och därför tycker jag det är svårt att prata om det. Mm. Men jag tänker så här, jag tänker så här att att vi är själar, vi inkarnerar, vi kommer in i, i köttet för att uppleva, för att delta, för att lära oss. Och vad jag förstår så har vi ett, ett gäng runt omkring oss, ett, ett gäng själar, som vi, en själs, själslig grupp helt enkelt, som vi inkarnerar med ofta. Vi byter roller hela tiden för att det är den bästa, eftersom det genereras karma i alla rela relationer. Det pappa, min pappa gör mot mig i detta liv som är smärtsamt, det måste jämna ut sig. Och det kanske är så att jag då blir pappa i nästa liv och gör liknande saker så att han kan för jag har ju utvecklats mycket av den smärtan, så kan jag ju ge tillbaka då, och på ett själsligt plan så är det här inte, nu jäklar ska du få igen, utan där är det, okej okay, nu lärde du dig det, det är bra, nu tar vi den här rollen nästa gång. Och där kan också, som jag förstår det, min nuvarande förståelse, till exempel tidiga dödsfall vara en del av planen, vara en del av kontraktet som man går in med, okej, okay, därför att tittar man på de som upplevt de här allra, allra värsta sakerna, jag känner ju en del människor nu som har gjort det och mm. jag har haft människor som har ringt till mig som har haft enorma trauman bakom sig som säger att nu förstår jag varför. Jag hade gått den här vägen annars. Jag hade hamnat där, jag hade inte utvecklat så här och så där. Så de största mörkarna är våra största skolor, om vi kan se det så. Fastnar vi i mörkret så är det ju bara mörkt och det kan det mm. vara livet ut. Så, så, så egentligen är alla svårigheter som, som ett en, som en, som delvis mörker. Och det är det man lär sig saker och ting av. Att, att man lär sig att göra rätt och göra gott. Och försöka hitta ja. det, det som man då betraktar som sanning. För, för vägledning av ens eget liv. Eller? Så ser jag på det, absolut. Alla motstånd är utvecklingspotential. Men det är återigen det bara om jag tar den. Uh, uh, ger mig själv den möjligheten att utvecklas av det. I, Vilket vi gör, men alla är ju på en sån resa. Ja, förlåt. Ja, det är ingen fara. <laughs> Jag tänkte på det, i kyrkan så, så ska de ju försöka se till så att man ska må bra. Man har samtal om Gud och man har samtal om, om, om livet, vad livet innebär, att det finns en början, där finns ett slut. De brukar inte prata om reinkarnation, i alla fall inte i svenska kyrkan. Uh, nej. Sen vet ju inte jag hur det är i frikyrkorna, men det, det är inte ofta man har hört talas om reinkarnation. Eh, vad är det som skiljer din andlighet mot Svenska kyrkans andlighet? Mm. Svår fråga. Jag, ska man säga. Ja, det är, för jag är en fri sökare, så att jag, jag älskar kristendomen och jag, jag, jag går till kyrkan, jag tittar i kyrkan och så. Inte, på, inte just på, på mässor och sånt där kanske, jag tycker inte jag får så mycket ut av det. Men jag har en, en dragning, där är en dragningskraft i kristendomen. Mm. Uh, och det är fantastiskt fantastisk visdom i Bibeln, det är en fantastisk inspiration mm. i Jesus och den vägen han gick. Den kunskapen han förmedlade, men också det han faktiskt gjorde här. Mm. Och så finns det ju lager på det, så att säga. Men jag, jag är en frisökare. sökare, jag, jag vill själv förstå, jag vill inte få berättat för mig. Mm. Jag vill söka fritt och eh, titta på många ställen och lägga ihop pusslet på det sättet. Och det är det jag har gjort, jag har lagt pusslet på många sätt och sen i det så har jag börjat förstå kristendomen och det vackra i kristendomen. För att jag ser samma väg som jag har hittat på andra håll. Eh, det korresponderar. Så jag tror, jag tror det som skiljer är egentligen friheten att söka brett och inte vara så som många kristna då gör, vilket är jättevackert egentligen, men de, de böjer sig för Jesus. Och Jesus är Lord, han är, vad heter det på svenska? Han, är, han är kung Han är kung, till ja. exempel. Mm, mm, mm. Ja. Och det är han också, jag håller med om det. Mm. För det handlar om suveränitet alltihopa. Mm. Men att, att blint böja sig för en person eller entitet kan också vara farligt. Det, är som det har kan också diktat, vara hindrande. Ja, så. Det kan, kan mm. vara hindrande på ens väg. Mm. För det Jesus säger i Bibeln är inte böj er för mig. Han säger gör som jag. Följ mig, gör som jag, att handla som jag. Och då, då måste man ju utvecklas spirituellt för att kunna vara som honom, för det är inte så lätt att vara som honom. När det kommer emot motstånd i livet Om man blir arg, man vill vara förbannad, och man vill straffa eller döma och allt vad det här är för någonting. Jättesvårt att vara som honom, så det är en fin väg. Den ultimata vägen på många sätt. Mm. Men jag kan känna att man, att man i kyrkan, att man, det religiösa generellt sett blir mycket att böja sig och inte så mycket empowerment, att själv... Jesus säger också i Bibeln att gör som jag gör och ni kan göra större under än mig. Så han säger att du har samma kraft som jag. Så att då, det är klart att jag böjer mig för, jag har en stor vördnad för att han, han kom så långt, han var så ren, han, han, han personifierade det vi förstår men inte riktigt klarar av att leva. Så jag har stor vördnad för det, på det sättet kan jag böja mig för honom. Men det är viktigare för mig att jag gör som hon. att jag går vägen och förstår den vägen på ett djup. Som, så det, jag vet inte vad jag ska säga mer där. Nej, jag, jag tänkte på en sak till förresten när vi pratar om det här. Kan det vara så att staten försöker att ta bort all form av andlighet för att kunna styra människor? Det är min bild, absolut. Det är det. Därför att, om man förstår andligheten, hur stor del av vårt liv och hur den absolut är den mest transformerande mm vägen vi kan gå i förhållande till andra självhjälpskurser och sådär. Men mm. anledningen är det ultimata i självutvecklingen. Ja, då skulle det ju varit i SVT till exempel. Mm. Inte gömt in, i logerna runt omkring till exempel då. Mm. Eller i andra hemliga organisationer. Och så. Utan hade, hade vi i den här rörelsen till exempel, som nu många går den kristna vägen, jag älskar, jag många kristna vänner nu som verkligen fightas för, för Jesus, och jag älskar det. Men hade vi haft en den passionen i ledarskapet som nu börjar byggas i den här rörelsen, så hade vi haft en stor mängd andlig utveckling i skolorna och i, i uh, statsmedier och så vidare. Därför att man förstår att det är så vi bygger ett starkt folk. Inte ett folk som lyder och böjer sig för makten, utan, utan ett fritt folk som, som kan skapa något helt annat än det här samhället som vi lever i, som är ganska tragiskt just nu. Mm. Kan man säga att det är kan man säga, Michael, att det tragiska består i att folk har slutat vara andliga? Men absolut. Man är utan heligheten, mm. om man ska kalla det för det, så är man halv. Och ett halvt liv är, inte, det är ett liv i obalans. Och det man gör från de här hemliga sällskapens skull och även från satanismens håll, då, som låter jättekonstigt för människor, men det är också bara en kunskap, en förståelse. Det är att man klipper, man klipper det översta, man klipper and, kontakten till andevärlden. Det kan man säga i symbolik hur enkelt som helst om man förstår det på djupet. Mm. Så klipper man bort det andliga på en mängd olika förnuftiga sätt så gör man det. Bland annat att hålla människor i rädsla och separation och bristkänsla hela tiden. Det är ett sätt som man kontrollerar människor. Hur ska För jag, jag hålla med mig själv människor? om jag ska må bra? Det finns ju många människor som, det finns ju att sätta man botar det påstår man med mediciner, som det, alltså alla möjliga former av mediciner. Och så mår människor ännu sämre. Tror du att man skulle kunna få människor att må bra genom, genom bra samtal och, och, och se till så att människor får ett gott självförtroende? Eller ett förtroende till sig själv på något sätt. Hur bär man sig åt? Det är klart, givetvis. Så jag menar jag är, eftersom jag nu går den här andliga vägen så förstår jag mm. den holistiska hälsan. För att all, man ska säga så här, att allting med den andliga vägen handlar också om att, att få ett bättre flöde av livskraften genom systemet, genom att inte vara rädd och vara på den smala vägen. Och, så där. och det hela, det läker kroppen, det är ingen tvekan om det. Det är bristen på livskraften som genererar många sjukdomar. Så att, ja absolut. Mm. Uh, uh. Men hur kan man tillväga rent, till rent praktiskt för, för att komma eh, till harmoni? Jag menar Det, det är många som de, de läser böcker, de träffar folk, men de kommer ingenstans. Nej. Nej, det är det. Så, så som jag nu i det här konceptet som jag kallar för Lightbridge like som är här bak. Mm. Det som jag har gjort där och det jag kommer att jobba och verka mest för framöver är att jag har brutit ner det till enklare sätt att förstå det på. Det är det jag tycker är viktigast. Som jag sa innan, om du, om du säger att nu ska jag bli andlig, för nu har jag haft så mycket trubbel i livet, så nu ska jag gå Guds väg. Mm. Och så köper du en bibel och så läser du den från perm till perm. Enormt förvirrande på många passager i bibeln mm. och enormt svårt att förstå. Och du är inte särskilt mycket kanske andligare när du har kommit till slutet på den perm. Mm. för det är så, så djupt och så stort och så där. Så det jag vill göra med Lightbridge är just att ge människor en sån här snabb liten räkmacka egentligen, att förstå grunddynamikerna som spelar ut så här. I förhållande till deras liv, inte i förhållande till profeter på berg som pratar med Gud till exempel. Även om det är sant för mig så är det inte det som är vägen, utan det är hur ser det ut i mitt liv? Hur applicerar jag en grundförståelse kring livsvägen mot de högre energierna och helheten i mig själv på ett enkelt sätt? Och det är det som jag, som jag brinner för med Lackbridge. Då blir det lättare att okay, här dynamiken och det kan jag se och förklara vad händer när man går de olika stegen. Och vilka krafter är det som opererar inom oss? Det är många olika som opererar samtidigt. Vad är det för krafter? Det är som det ju... det är, det. är det någon slags vålnader i oss som, som vi måste kunna kontrollera? Jag pratade med Conny Andersson. Han pratade lite mm. grann om att, att det är någonting ont i oss som måste ut för att vi ska bli friska. Mm. Ja, alltså... Eller det är... Det är... Gott och ont är en realitet. Det ja. det är det. Jag ja. har gjort många saker mot mig själv och andra som inte mm. har varit av godo. Alltså har jag agerat utifrån det onda. Mm. Så alltså finns det i mig, egot mm. eh, i grunden och mina trauman som har skapat det mörkret oftast. Kärleksbrist har ofta skapat trauma och mörker som då kommer ut på ett sätt som inte blir så bra. Så visst mm. finns ondskan inom människan och tittar vi i världen så är det ju så att ondskan är, är, existerar, men också godheten, också de som, då, som vi försöker göra och vara något slags ljus i den här rörelsen, eh, vilket vi kanske inte alltid är, men vi, vi kämpar ju för det mm. för att vi vill, vill då motverka det som är dåligt. Och det är samma princip som finns in i människan. Det är grundplattan i förståelsen att jag har två krafter inom mig och jag måste välja den goda av de två krafterna. Och det är väldigt svårt att göra innan man har läkt det som är orsaken till det dåliga. Så det är ju att lära känna sig själv. Om, om, man, om man nu känner att man är på samhällets lägsta stege, eh, är det svårt egentligen att, att bli god om man känner att alla, alla sätt man gör, allting man gör i livet eh, känns fel, man kommer aldrig rätt. Då kan det bli en negativ spiral. Och sen så... Sluta det med kriminalitet och sådant istället? För att man måste ju ändå ha en trygghet i sig på något sätt för att kunna känna att man kan förändras. Eller jag kanske har fel? Ja. Yeah. Nej, men absolut, jag håller med om det. Det är jättesvårt. Och samtidigt så kan också bottenläget vara det mest potenta läget för att börja söka ljuset. Är du, är du väl best, välstående medelklass så har du, och, och allting flyter bra i livet så har du nästan inga incitament att börja söka en gång. Nej det tror jag, jag också att du har rätt ja. mm. i. Ingen... Så botten kan vara toppen? Eller leda till toppen? <laughs> Nej för att om, om det är så att man har det väldigt bra, både ekonomiskt alltså på alla sätt och vis, man har inga problem, man behöver inte eh, jaga för att få ihop de sista kronorna till hyran till exempel. Eller till mat, mm. eller till, kanske till vatten. I vissa länder så, så, så är det företag som äger vattendistributionen, du måste betala för att kunna få dricka en droppe vatten. Jag menar, det där skapar ju kanske, för de som har allting, skapar det bara girighet. Men hur är det, hur är det? man kan ju inte känna att man har någon girighet när man är längst ner. Nej, Nej det kanske Eller? är en fördel, absolut. Jo, men det är en fördel. Menar, för, mig, för min del så, vad ska man säga, ja, det är bottenläget som har gjort mest förändring i mitt liv och en, och en störst mm positiv utväxling i slutändan ska man säga, för det är mm. jäkligt jobbigt när man är där. Mm. Mm. Men, men det är det där. Alltså, man, du sa innan där, vad ska man göra för någonting? Mm. Det grundläggande är nyfikenheten. Jag har lust att veta, jag har lust att förstå. Finns inte den där så är det nästan dödfött. Men, men finns det en, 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 en iver att förstå så är man på väg. Men om jag tänker så här då, om jag är längst ner på botten, jag mår jättedåligt, Allting har hänt som inte ska hända och jag kanske inte är orsak till det själv. Eller så att en människa är orsak till massor men, men vill förändra sig. Men hur ska man verkligen kunna ta tag i sig själv då? Kan man göra sånt själv? Eh, om inte man har en omgivning som kanske är lite mer eh, förstående för vad som behöver göras. För många människor är ju ensamma. Ja, ja det är ett ensamt land, Sverige är väl världens mest ensamma land vad det är jättesvårt. Jag kan inte säga någonting annat än det. Det är mm. jättesvårt när man är på absoluta botten och känner sig frånkopplad. Och, mm. och många, det leder ju ofta till destruktion också egentligen. Och, och med mm. självmordsstatistiken i höger sådär. Man måste, man måste ta ett eget val att vilja hjälpa sig själv. Och hjälpen finns. Man behöver inte vara på botten. Absolut inte. Det Men hur, får man det hjälpen hjälpen då? hur får man den hjälpen? Hur får man den hjälpen? Ja, man måste hjälpa sig själv. Det är väl, det är väl egentligen det bästa svaret där. Mm. Det är så. Jag hjälper mig själv att ta ett steg åtminstone och ta ett steg mot en gemenskap. Mm. Det måste men man, man göra. Om man ska förstå det som du pratar om här, finns det på något sätt att man träffar andra människor och pratar om de här sakerna? Du har ju program. Ja men absolut. Mm. Ja men absolut. Alltså vi, vi, vi startade Wake up Friends i Sverige, jag och Joanna, mm. och det, det blev ju stort. och är hur många som helst som har träffats genom det. Och för, mm. för mig och med Joanna tidigare, så var det ju, det var en, en jätteskift i livet. Att inte gå runt ensam med alla de här tankarna eller idéerna eller synsättet utan mm. att mötas i nätverk. Så det finns många olika nätverk där ute. inte. kyrkan och så. Kyrkan tror jag kan vara riktigt bra, men, men kyrkan ja. idag känns ibland som att, att man går dit, sitter, lyssnar, går därifrån. Kontakten ja. mellan prästerna, och församlingsmedlemmarna känns mer som att det är en slags chef och arbetstagarmentalitet. Yeah. Någon står med mässar och sen så nickar man till varandra och sen går man hem för man har hört det man ska höra. Kontakten mm. mellan budbäraren, prästen och, och den som behöver de här orden, det finns ingen, mm. ingen, ingen mänsklig kontakt. Det känns så plastigt på något sätt. Jag, jag tycker mig se en, en mycket det handlar om ande alltihop, man pratar om den heliga anden i kristendom. Mm. det handlar om spirit liksom. Mm. Spiriten inom människan, passionen inom människan. Mm. Och tyvärr så, så ser inte jag den i kyrkan idag, jag ser inte passionen. Mm. Därför att de här sakerna är så fantastiska egentligen, om vi förstår dem mm. eh, på djupet, är så enormt fantastiska och så medrivande egentligen, liksom. så mm. att det skulle speglas i kyrkan, då hade man gått dit. Men där är, mm. där är inte riktigt den anden. Men jag tycker man kunde se det i vissa frikyrkliga organisationer, att det mm. finns fortfarande spiriten kvar. Liksom. Mm. Så att jag hade, hade jag skulle söka mig till något kyrkligt idag så hade jag nog, med risk för att jag känner inte till alla frikyrkor, men Nej. jag ser mer spirit där så jag hade hellre gått dit mm. åtminstone. Om jag, om jag säger så, här, tycker du att, att den här med andligheten den svenska kyrkan till exempel, att, att det har hänt någonting att kyrkan har blivit politiserad, men i, alltså svenska kyrkan men inte frikyrkorna? Det känns så, absolut, det gör det. Jag lyssnar på en del frikyrkliga eh, pastorer då och, och jag, jag, jag resonerar med mycket av det de pratar om. Bibellärare också som resonerar mycket med, med det mm, mm. som jag känner kring samhället och kring, även kring Bibeln, att faktiskt försöka inte bara då läsa Bibeln utan förklara också och sådär. Så att är om det känner jag. Mm, mm. Om, om jag vad har du för någonting här nu på, på gång framöver som tittarna, lyssnarna skulle kunna aktiveras sig mig för att kunna försöka få en förståelse för, för det här med andlighet. Jag har ju jag har precis gjort fyra föreläsningar som ligger online som, som handlar om någon slags grundläggande sak. Så mm. det är fyra stycken två timmars program som ligger där som börjar med ett program som jag tror jag kallar för varför spirituell, bara för att sätta det, varför ska man gå en sån väg överhuvudtaget? Mm. Och sen så är det en del olika principer och lagar som jag pratar om. Det blev fyra program och sen tyvärr hamnade skilsmässan emellan där men, och konferensen och så. Men nu ska jag fortsätta det. Det är fyra, fyra avsnitt till i den serien. Så det är ju åtminstone ett sätt att närma sig det på då jag förstå lite grundläggande principer. Mm. Och sen när jag är färdig med de fyra föreläsningarna så kommer jag att bryta ner det till mycket mindre beståndsdelar. Så verkligen gå på djupet i det jag kallar för light bridge men som också klär på det andra kunskap för att visa synergierna. Och det kommer bli min väg framåt då. Och göra de här programmen och sen kommer jag också göra lite, lite så här, workshops online, kanske även resa runt i landet och göra lite workshops för just implementeringen av det vi börjar förstå. Så att vi kan ta in det i våra liv och se var, var kan jag använda det. Så det här kan ju vara ett verktyg för människor som, som behöver gå vidare i livet, människor som behöver få en kraft jag, tänk, jag tänker på en ja, sak som vi pratade om innan eh, sändningen här idag. Eh, både du och jag gillar ju att sitta i tystnad i kyrkorna till exempel. Mm. Du hade något mm. exempel på Sankt Peter. Där, eh, mm. Är det någonting du vill visa från Sankt Peters kyrka till exempel? Ja, men det kan vi göra som en kul sak. På. Jag har ja. suttit mycket i Sankt Peters de sista två månaderna. Jag har åkt dit ja. eh, åtminstone en gång i veckan, ibland två gånger i veckan. Ja. Och bara känt in atmosfären och så har jag också tittat på den här altartavlan som är längst fram där. Mm. Och den altartavlan är från 1611 och mm. den är eh, Nordeuropas högsta altartavla i trä. Eh, så den är 15 meter hög. Och det som är häftigt med den, om man bara visar snabbt här, så här ser den ut. Eh, så man bara visar snabbt här, det, det är ju en, för det första väldigt vackert naturligtvis, ett vackert eh, eh, träarbete som då är klätt i guld och så vidare. Men det som är häftigt, om man förstår de här grundläggande principerna som vi pratar om, så kan vi förstå att visst, detta här som vi ser framför oss nu, här det är historia. Det är en, en biblisk historia, det är en berättelse som, som berättas i detta här som är viktig att förstå. Kring då, som den här första bilden visar, Moses till vänster, vänster och Johannes döpare till höger. Vi har Adam och Eva längst till vänster och så vidare. Det är en massa olika dynamiker här. Det, det som är på denna biten av bilden, det är jordplanet. Det är där vi befinner oss. Vi lever på jorden. Så detta här är jordplanet. Och Adam och Eva till vänster där de symboliserar att vi föll människan. Ormen lurade ju Eva. Och de åt av, av, av frukten för, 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 från kunskapens träd om det goda och det onda. Och det gjorde att de föll ner till jorden. Och som Gud sa att om ni äter frukten så dör ni. Och det gör man eftersom man tappar anledningen, Då faller man så långt ner i det fysiska tyngden så att det enda man förstår är att när jag är färdig här så dör jag och sen är det inte mer. Så man tappar sin vetskap om det eviga livet egentligen. Och sen efterhand som man går upp på Så att det, det jag vill fram till här är att visst det är historia och det är bibliska historia och så vidare, men det är också en vetenskap. Om du tittar också, nu syns det jättedåligt här, men på de här pelarna som står, de fyra pelarna, i botten av de pelarna så är det kvinnor. Och kvinna nummer ett, hon håller en vattenbägare och ett, en, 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 en vattenbringare och en bägare i handen. Bägaren är den heliga graalen, det är det feminina receptiva. Och på pelaren nummer tre så står den en kvinna med en bruten pelare bredvid sig. Och hon håller toppen av pelaren i sin hand, så den går på något sätt att laga igen. Men den visar att här är inte vattnet intaget, det heliga vattnet, och den feminina energin är bruten. Den pelaren är hon, det vill säga det feminina inom människan som vi behöver lägga till, för annars har vi ingen kontakt med likudomlig. Så går vi ett steg upp till här på den här, till nästa nivå. Mm. Så om ni kan se det här, det är lite svårt, för det är, det är kanske lite smått, men på vänster sida här, så står det, där är ju då kungens sigill, det här CC, står det mm. Jag kommer inte ihåg vilken kung det här var, så jag ska inte gå in på det, jag är inte på historia, men oavsett. Till vänster och höger om det kungliga silet här så står det två män. De är ganska primitiva och det som kanske inte syns här är att de står med en klubba i handen. Precis som grottmänniskorna som klubbade ner en oxe för att få mat eller vad de nu gjorde. Eller klubbade ner varandra för att de var primitiva och konkurrerade. Så det är den maskulina energin som symboliseras här. Och här har vi ju korsfästelsen. Här har Jesus lämnat, är han på väg att lämna jordlivet. Så han korsfäster sig genom att offra sina jordliga begär som håller honom i tyngden, det vill säga mat, sexualitet, vinet, um, all dragning som han har till jordet. eller lusten kring att ha stora prylar och allt det, allt det lämnar han bakom sig. Som är begäret som håller honom ner i tyngden. Och så korsfäster den lägre delen av sig själv. Och därmed när han gör det så går han från den här grottmänniskan till vänster om sig och aktiverar också det som är till höger om honom. Och det som är till höger om honom det är ju två stycken kvinnor som står på vasens sida av kungens sil. Kvinnan längst till höger, hon har två stycken vita duvor på sin axel. Det är den heliga anden, det vill säga Guds feminina sida, spiriten som finns där ute, som vi kan komma i kontakt med. Och på vänster sida om kungasil så står det en kvinna som har en fjäder i handen, det vill säga att där är kontakten med änglarna, där får vi våra vingar, där kan vi komma ut i andevärlden. Så genom att offra oss själv, den första versionen av oss själva, som baseras på det första förståelsen vi hade i livet, så aktiverar vi på automatik det feminina och därmed så händer något magiskt. Vi ascenderar, vi stiger upp. Det här är en intern process. Då stiger vi upp som den här bilden på tavlan visar. Vi stiger upp och han pekar upp mot Gud och där står apostlarna runt omkring honom. Krusen står där också på varsin sida av apostlarna som också är den heliga feminina egentligen, som kan fyllas med anden. Och sen står det längst upp på toppen här så ser man en det är nog Jesus på den här bilden här, men det skulle kunna vara vem som helst av oss egentligen, för det är bara en resa. Och han står där med flaggan i handen. Flaggan är ju precis som i Formel 1, man vinkas in när man har gått i mål, man har nått målet. Så flaggan är en symbol för Gud och symbol för målsättning. Och där står han, han har gått hela vägen upp. Det är en intern resa. Så visst, det här är historia. Och prästerna som står i kyrkan och berättar om det och så satt han där med lärjungarna den sista måltiden innan han skulle dö och pratade om det bara utifrån historia. Mm. Men som vi kan lära oss utifrån hermetisk visdom. Så det som händer på utsidan händer också på insidan. As with, without, so within. Så det är både en extern resa men en intern resa som är den viktiga för oss att förstå. Och det är vetenskap. Det är absolut inte någon hokus pokus eller, eller någon religiös grej bara. Utan det här är ren vetenskap, hur man tar de stegen för att vara i kontakt med det gudomliga på jordelivet, inte när vi lämnar det. Du pratar också om reinkarnation. Mm. Men du pratar inte kyrkan om på det sättet? En del kyrkor och en del präster tycker jag börjar ta de orden i sin mun. Ja, det är. Jag har också varit på begravning. Mm. där du vet det här av jord och du kommer, och till jord ska du återbliva. Men vissa lägger till av jord ska du återuppstiga och eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg exakt orden. Så vissa lägger till det nu idag. Att man kommer att igen komma tillbaka från jorden. Men, men när det, det gäller kristendomen ju... så har jag för mig. Mm? Vissa asiatiska religioner eh, pratar mycket om reinkarnation. Absolut. Och, ähm... För mig är det... För mig... Jag, alltså nu, nu säger du här bara utifrån mitt perspektiv, men jag vet att det är så. Jag vet att vi har Dels så har jag lämnat kroppen, men jag har också i min andliga utveckling fått tillbaka mina tidigare liv. Och när du gör det så är det ingen tvekan. Det är, det är absolut inte så att du undrar vad det där var en konstig, flummig hjärnspöke, utan du vet, för du känner och du vet och du känner igen. Mm. Så att det är också en, en, en grej som ska man säger. Jesus säger också att om du, om du följer honom så får man det eviga livet. Så det, det är verkligen så. Du får ett kvitto för att du kopplar upp till högre energi. och någonstans kommer det tillbaka minnen. Men då, har, då pratar vi om reinkarnation egentligen. Om man ska prata om ett ja. evigt liv. Då, då finns vi ja. alltid. Alla kan inte medvetna om att det har varit någonting före eller att det kommer någonting efter. Det, det är liksom ingenting Nej. som man, man har något facit på utan det är bara någonting som är Nej. när det väl sker. Ja, kan det är, man är inte meningen samman... heller. För att det är inte meningen heller. Precis. Nej, men precis. Det är, det är, så som du säger, det är helt, helt, helt uh, rätt enligt mig också, men det är inte meningen för att allting handlar om medvetande. Allting handlar om hur mycket förstår jag av livet. Och om vi, om vi skulle få tillbaka våra gamla liv när vi är på ett lägre stadium så att säga, i vår, i vår totala förståelse, så skulle det vara extremt, kanske till och med skadligt för oss, rent mm. psykologiskt och uh, ja, det skulle nu kunna vara skadligt för oss. Vi har ju naturligtvis gjort saker i tidigare liv som är, som är fruktansvärda, med all, med all säkerhet utifrån att som själv så provar man nog alla olika modeller av uttryck. Så det är klart att jag skulle kunna varit en, en bödel i tidigare liv och, och det minnet när jag jobbar som bödel är inte så trevligt att få tillbaka i det här livet, om man connectar med det på djupet. Så att jag tror att det finns en skyddsmekanism där, att du får inte tillbaka saker och ting från du faktiskt är andligt utvecklas, att du är mogen nog att ta emot det budskapet och den, den informationen. Kan man säga, jag, jag, jag tänker, alltså, nu har jag varit tyst länge, det, det brukar jag inte vara, men jag, jag lyssnar på vad du säger, eh, Mikael. vad överhuvudtaget, du menar på att skälen skulle kunna vara en brygga mellan de olika liven man har? Alltså att det är samma skäl fast en utvecklad själ, som sätter sig i, i, kropp, i en ny kropp varje gång? Det så, Eller? så separat, har jag ser det. Har jag missförstått Det är så jag ser på att vi, vi är en själ, vi har en själstillestånd som har gjort många upplevelser och många resor. Sen exakt hur det fungerar, det vet inte jag, men Nej. det är bara en liten del av oss som går ner i, i det fysiska så där. Det, det kan säkert vara jättekomplicerat, och det är komplicerat mm. såklart. Men så är det så för mig. Jag, jag, jag har fått tillbaka tidigare liv, och har varit, varit i dem, och sett dem, upplevt dem igen. Och Det har varit viktiga karmiska saker för mig i detta livet att, uh, att använda mig av. Så för mig har det kommit när jag behövde det. Uh, och och vid, vid en tidpunkt när jag så att säga, kunde ta in det utan att bli förfärad. Så, uh, ja. Kan det vara jobbigt att ta till sig sånt här? Alltså, uh, I ett grundläggande skede, kanske innan man har, har kommit vidare i tanken på att det kan vara så här? Jag, skulle, jag, jag skulle, ju säkert bli rätt, man skulle säkert bli rätt chockad om man fick, mm. fick till sig det när man inte alls var i de här grejerna. Det tror jag. Så jag tror att allting är liksom en stege, som de pratar om Jakobs stege och The mm. ladder to God och stairway to heaven, allt av det som finns. Mm. Det är en steg av en anledning och den är en expansiv resa i förståelsen av helheten. Och vi får det vi, vi, vi kan ta emot. Vi får inte upplevelser som vi, som vi, generellt sett, som vi skulle må för, vad jag har vad jag förstått, så är, även om man nu pratar om frimurare och ett fäll eller andra sällskap, de pratar ju egentligen om samma resa också, men där vet jag inte riktigt om, om, om det pratas om reinkarnation, utan det är kanske mer en, en resa under det liv som man har, alltså fysiskt. Mm. Ja, jag vet jag inte. Tycker, men, när man, jag vet inte exakt hur frimurare ser på reinkarnation heller. Nej. Det skulle förvåna mig om inte, om inte det finns med där, för de flesta Esoteriska djupdykare ser det ganska snabbt att här är reinkarnation. Var det och också är... kyrkan. Mm. Esoterisk, också kan kyrkan. jag bara ta ett litet, ja. litet, en förklaring på vad det är så att tittarna förstår? Ja, precis. Esoteriska saker, eller esoterik, är ju information och kunskap. Det kan vara i form av text, eller bilder, eller symboler. som inte är ämnad för att alla ska förstå det kan man säga, eller som du måste ha en viss invigning i ett visst ämne för att kunna förstå. Så det är ju ett väldigt fint sätt egentligen att gömma viktig kunskap. Mm. Som till exempel frimurarna då, de har ju väldigt mycket symbolik i sina loger och jag älskar symbolik i alla former mm. idag. För att nu förstår jag mycket mer kring det. Jag förstår också hur kraftfullt det är för att en symbol säger ju, en symbol kan ju säga en hel bok, en hel, en hel uppsättning med böcker är bara en symbol för det är så, sånt djup i det, så att ord kommer så korta när det gäller den biten. Uh, mm. Nu tappar jag tråden, var var vi någonstans? <laughs> ja, var var vi någonstans egentligen? Deras, deras syn på reinkarnationen är Esoterisk? Var, var, var... Ja. Mm. Ja, förlåt, ja. Det. Men det. om jag tittar på till exempel en frimurarbild eller på de mm. bilderna som jag eh, nu jobbar med så mm. kan jag inte förstå det alls om jag inte har en grundläggande förståelse. Det är mm. esoterik, så det är egentligen på sätt och vis ett sätt att gömma kunskap på så att bara mm. de som vet förstår som det är. Vi kan se och symbolik till exempel mm. runt om i samhället, både ljust och mörkt. Och mm. inom kyrkan, som jag förklarar på den här tavlan, går du in i kyrkan och sätter det där så förstår du ingenting av det. Därför du har inte, du har, så det är också egentligen esoteriskt. för du förstår inte det utan att ha en grundläggande, eh, en grundplatta att stå på och kunna börja lista ut vad det är för någonting. Så motsatsen till esoteriskt är exoteriskt. Och det är det som jag vill jobba med och som jag jobbar med på den här posten som jag gjort och sålt, det vill säga att du visar bilden och beskriver vad det handlar om. Så den här tavlan här hade varit mycket mer nyttig i kyrkan om det fanns textrutor som faktiskt förklarade vad det här var för någonting. Men det jag har aldrig fått någon förklaring i kyrkan kring det du berättar om Nej. Detta är första gången. Nej. Mm. Och jag, jag är 58 jo, år idag och jag har varit i kyrkan sedan jag var jätteliten. Varför är svenska kyrkan så fruktansvärt dåliga på att tala om vad det är för budskap som finns i, i de här bilderna som man kan se i olika verk inne i en kyrka till exempel, eller ute på en kyrkogård? Jag vet inte riktigt egentligen, alltså så. Jag, jag, det, är, det är så dumt att spekulera när man inte ja. faktiskt vet. Och sådär. Och jag, ja. tror, jag tror säkert att väldigt många präster kanske förstår de här bitarna. Och sådär, men mm. man tittar man generellt så <clears throat> finns det ju en samhällsklass som gärna vill att det här ska vara gömt, utifrån att det är så potent och kraftfullt. Och jag, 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 har svårt för, jag har svårt för att tro att de teologiska skolorna kanske bygger på den här djupare förståelsen kanske av det. Jag tror inte det. Vi, vi ser också en strömning inom kristendomen i västvärlden som kallas för liberal teologi. Och det är, det är egentligen att bryta ner så att allting som är, eh, vad ska man säga, eh, metafysiskt och, och mirakel och så vidare i Bibeln, försöker man bryta ner till någonting som inte är mirakel och inte är metafysiskt, att det är hjärnan som spelar ett spratt eller att det är bara man, man beskriver de här händelserna, men det betyder egentligen någonting annat. Så man, man, samma sak där, man systematiskt klipper bort det andliga som faktiskt är reellt och, och riktigt, så att det bara finns det fysiska kvar. Så man, då håller man med människorna på den lägsta punkten i den här eh, fina tavlan som vi tittade på just nyss snackar vi om positivism igen. Man plockar bort all mm. andlighet och så ska man bara ha ja. ren vad ska man säga, fakta. Det här är en sten ja. och det är ingenting annat. Då är det inte en sten så finns det inte, då är det inte ens andligt. Exakt, exakt. Eller? Precis, ja. <laughs> visst, absolut. Och, och andligheten är ju inte riktig förrän man upplever den. Den mm. existerar ju faktiskt, den existerar här just nu, där mm. du sitter, där jag sitter. Hade vi haft ögon och se den så hade vi sett den just nu, mm. men vi ser den inte. Och då är den inte på riktigt. För att vi ser den. Och det är också så att det är bara om man går vägen som man kan se det, men det ser, om, om, om du gör den vägen och mm. utvecklar dig på det här sättet så får du en koppling och du kommer att börja se saker, och få information på ett helt nytt plan. Men jag ser inte den, så för mig är det fortfarande inte riktigt. Så det är bara genom att själv göra resan som du kan, som du kan bekräfta att jo, det är så. Jag är i kontakt med hela anden, jag är i kontakt med det gudomliga, jag får vägvisning, det är på riktigt. Men det kan aldrig vara riktigt för någon annan för att jag har gjort det. Och så måste det vara. För det är alla ska göra sin individuella resa om de vill. Mm. Jag, jag kan bara tänka mig att inom, inom vissa politiska eh, genrer, så till exempel inom marxismen, så menar man på att eh, Gudet är en slags opium för folket. Alltså då kan man ju säga att det har de missförstått fullständigt vad andlighet Absolut. är. Eh, vad blir det för såna? Inte jag, tror inte bara de har, jag, jag tror inte bara de har missförstått, jag tror de vet mycket mer, men jag tror de, de, de skjuter på Gud. Tittar man på om man tittar på mm. lovsystem och sådär så är det ingen tvekan om att staden till exempel var i ett lovsystem och alla de är ju hemliga sällskap, de har mycket kunskap, de här toppledarna, men det är tyst och det, det vill man inte dela med sig av. Så du menar att så detta det är springstoff, om detta hade kommit till det vanliga folkets då, så Egentligen kan man säga att bröder skådespelat oh ja. folket och allt annat till de som är högre upp i samhället. Mm, mycket, mycket, åtminstone. Det som är viktigt ska man säga, väldigt mycket är ju verkligen som det är. Och, mm. och jag tycker att är, till exempel med SVT, det är massor med fint, att titta på SVT, det är mycket jag, jag bra program. Mm. Men, men agendan och igenom överallt. Mm. Vad de nu har lust att ta oss till på ett medvetandeplan. och igenom på många program då som som de gör det mm. Så att där är kunskap, där är djup kunskap där uppe och den vill man hålla tätt om hjärtat. Mm. Men det spricker nu. Det, spricker och det kommer att förändras. Ja, det är klart att det gör. Ja. Internet har gjort det och att personer som till exempel Mark Passio eller David Ike här har gjort sådana djupdykningar och bestämt sig för att, som, som för Mark Passios del, som, som faktiskt var en satanistisk präst innan, men vände sig i den ljusa riktningen så glider det ut ur sällskapen och från andra ställen också. Mm. Så glider det ut så det är, det är en fantastisk tid. Och det är också precis det som ska hända nu utifrån den eh, universumsperspektivet vi befinner oss i. så det är, Allting går enligt klockan mm. och enligt planen om man säger så. Det här har varit ett jättefantastiskt samtal. Jag, jag tror att jag har fått tänka till, jag vet inte, både 10 och 15 gånger under det här samtalet. Det är själlan, sällan det sker. <laughs> Så att det, här, det, här, det, här, det här är spännande. Jag har ju följt din resa ganska länge. Jag har aldrig haft de här samtalen som jag har nu med dig på det här sättet. Och vi får kanske tillfälle att prata vidare nästa gång också. Det är inte säkert att jag har förstått allting du har berättat, men men, men små delar tycker jag att jag har tagit till mig i alla fall. Och, och de som tittar på det här programmet de kanske vill ja, veta mer om, om, om andligheten på det här sättet. Och då, då finns det ju möjlighet, jag kommer att lägga ner eh, i slutet på den här eh, intervjun eh, en länk till var man kan hitta eh, dina reportage och dina eh, eh, videos så att man ska kunna ta till sig det här eh, även senare. Och även så kommer vi kanske att om det är många tittarfrågor att kunna besvara tittarfrågorna vid senare tillfälle. Och det beror lite grann också på om du har tid och möjlighet också, Mikael. Ja, men jag har tid, absolut. Det har ja. jag gärna. Ja. Så att... Jag vet att det är stort och det är metafysiskt och det är väldigt nytt alltihopa. Alltså, det är svårt att greppa det här, ja. men det är en jättespännande väg. Jag, jag kan bara säga att det är jättetungt. <laughs> mm. utan, utan det är väl egentligen, för att kunna förstå allt detta som, som, som du pratar om så måste det ju ta tid, saker och ting ska lägga sig. Eh, ska man lära sig någonting nytt så, så kommer inte det direkt utan det, det tar tid, så är det med allting i livet. Det är som att bygga ett det är hus. Nyfikenhet, <laughs> ja, exakt. nyfikenhet ja. i grunden och en öppenhet. Låt allting vara möjligt tills motsatsen är bevisad. Ja, Låt det vara möjligt, det är ja. då man expanderar snabbast också. Ja. Så man inte stänger sig och där, det där går inte, det funkar inte. Ja. Ja, det här samtalet skulle kunna säkert pågå ett par timmar till. Känner du dig eh, på något sätt nöjd med, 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 med det sätt som vi har pratat idag? Eh, finns någonting? det någonting så alltså, Finns det någonting till som du vill tillägga nu? Eh, som du känner att eh, någonting vi har glömt kanske? Nej, jag vet inte riktigt. nej Jag vet inte, jag, tycker, där är, jag tror det är många som känner lite obehag kring tiden vi lever i. Så jag, jag tänker så här att vi måste ha tro på att det goda segrar. Vi måste ha tro på att... att det blir något positivt utav allt det vi är i. Det är det viktigaste. Tappar man den tron så blir allting väldigt mörkt och ängsligt. Mm. Så uh, ha tro på processen. Lita på att vi kommer att komma ut på andra sidan av detta här till en bättre värld. Mm. Uh, det är viktigt. Det får, det, de sista, det får vara de sista orden idag Michael. Och sen så yes. hoppas jag att jag får komma tillbaka till det här med alla de här tittarfrågorna som förmodligen dyker upp ganska fort efter att det här programmet har sänts. Um, Absolut. Och då får jag tacka dig så mycket Michael. jag återkommer så fort det finns möjligheter och uh, stort tack. Tusen hjärtligt tack till dig, verkligen, och tack för ditt fantastiska arbete också ska jag säga. Tack själv.